Ska det vara så kortfattad som jag kan och visa vad jag tänker? Ja, så om man tittar då på, här är någon som har ungefär samma problem. Mounting holes på link components, och det är, han har ju en länkad motor där, inlänkad motor som han vill ha monterad i den här. Och han vill att det ska bli hål i den här delen. Och det är i princip vad vi gör. Då har någon tipsat om att position mounted to mount, create a sketch on mount and project the holes from motor into execute cut holes to project file, projected profile. Och det här har jag tittat på, det verkar vara liksom ganska smidigt. Så lite längre ner här, den här tråden som jag har länkat på Facebook här då, så kan man se att den filen finns att ladda ner. Ni kan ladda ner den om ni vill, men ni kanske kan det här ändå själva. Men går man in till den här då, så ser den ut ungefär så här, eller så ser den ut så här. Och väljer man då till exempel att ändra på jointen, edit joint, bla bla, nu är hålen borta, så flytta bara den så och så. Nu följer jag inte detta hålet med, och det är ju dumt då. Men det borde vi göra då. Jag vet inte varför det inte följer med, men gör jag nu okej, så har hålbilden för monteringen av motorn följt med. Trots att det här är en länkad komponent, så har det följt med in i den här biten. Och det är precis det här jag vill åstadkomma. Jag gjorde en testkub så här bara för att göra hål. Men här har jag gjort liksom en sketch och projekt på sketchen, och det följer inte med. Och sen till del då så här har jag gjort. Och sen huvudassembly. Och jag vill ju då att om jag flyttar på den här delen, så tar jag edit joint så här. Nu ska vi se här. Nej, vänta. Nu dummade jag mig. Om jag tar edit joint här, så kan jag flytta den här. Då vill jag att hålen ska följa med. Och det gör de ju inte nu då. Och även i höjdled då. Om jag tar edit och så säger jag att jag vill flytta in den lite. Jag vill fastna att den här ska vara kant i kant så. Då vill jag att hålen ska följa med. Och sen vill jag ju då kunna välja. Om jag väljer denna biten, att den ska projicera hålen i den andra biten, så vill jag kunna göra det. Och vill jag att den här biten ska producera hålen i den andra, så vill jag kunna göra det. Jag vet inte om det är det här change parameter, som det är där jag liksom ska in och pilla för att få det att fungera. I tillägg till detta så vill jag ju typ kunna placera två hål, en i varje ände, och att den automatiskt genererar hår emellan det, mellan 7 och 10 cm. Så beroende på hur lång sträckan är, så blir det 7-10 cm mellan varje hål. Och det produceras i den andra biten. Och jag kan ställa detta med parametern. Så tar man då en titt på min toppassembly då. Detta är min flygsimulatorkonstruktion. Så har vi ju till exempel den sidan. Detta är ju ICDUD, är faktiskt hela den. Så hela den här grejen är ju ICDUD. Men jag skulle väl i princip vilja att varje del är inlänkad i en underassembly och sen en huvudassembly där jag lägger ihop allting. Men då vill jag att den här delen ska projicera hål in i denna. Så nu sätter jag ett hål här uppe i vänstra hörnet och ett hål här i högra hörnet. Och jag säger att ja, men med parametrar att det ska vara x mm från den kanten och x mm från den kanten. Ska det automatiskt genereras hål mellan dessa. Och automatiskt produceras hål in i den här biten. Och gör jag då sen ändringar i typ den här. Jag vill skjuta ihop den här. Jag tycker den är lite för bred eller lite för smal. Så jag vill ändra höjden på den. Jag ändrar någonting på den här. Då ska det automatiskt genereras nya hål och automatiskt uppdateras. Det är vad jag vill. Går detta att göra är väl min huvudfråga.
Om det är någon som har en lösning på detta så är det väldigt tacksamt om han förklarar lite bättre än det här hur man ska göra. Tack på förhand.